Nu är klockan 10:12 kanske och vi har precis kommit fram. Vi väntar på att vi ska få vår hyrbil och sen så har vi 40 minuter kvar, eller 40 minuters bilresa och sen är vi framme. Jättetaggad. Vi ska träffa mor och morfar eller vi ska bo hos dem, så att jättetaggad på att träffa dem. Vi ses där. Ska du börja vlogga morfar? Jag kan börja lägga in på din blogg då. Ja. Nu är klockan nästan 2:30. Vi har precis ätit, landat lite i huset. Vi har inte packat upp, men vi tänkte dra till poolen nu. För det är jättefint väder. Och tydligen så ska det börja... det ska bli regnigt. Eller det ska börja regna på tisdag. Och fram tills dess att vi åker så... ja, jag vill bli brunt istället för jag är ju fan skitblek alltså. Just det glömde jag säga. Eftersom det här är min första vlogg så tänkte jag att det skulle vara lite roligt om vi körde en 10 saker ni inte visste om mig. Bara för att liksom lära känna mig bättre. Och det första många undrat över är över mitt dubbelefternamn. Jag heter ju Maja Panik Mot. Och Mot är då tyskt. Det stavas M-U-T-H och uttalas Mot. Så... nu vet ni det. Vi kan faktiskt gå rätt in på sak nummer 2 också. Jag måste visa er vad jag har köpt. Jag har faktiskt köpt en bok om jag nu inte har slarvat bort den. Jo. Det verkar som det. Ah, ja, så bra gick det i alla fall. Jag kanske hittar den någonstans. Vi har liksom inte packat att det är kaos här. Men jag tänkte i alla fall säga att jag... Nej, nu vet jag vad den är. Nu vet jag vad den är. Den är här. Här har vi en. Nej, oj. Jag har i alla fall köpt en bok. Den heter One of Us is Lying. Och jag har aldrig... Oj. Jag läser inte böcker. Jag tycker inte om det. Det tar lång tid. Så att enda gången jag har typ läst böcker i hela mitt liv, det är när jag har läst i skolan. Men nu har jag i alla fall köpt mig den här boken. Förvisso är den också till skolan, men jag valde den själv. Och jag tycker typ att det ska bli ganska spännande. Så nu vet ni, jag gillar inte att läsa böcker. Jag kan ju passa på att säga det nu att en tredje sak som ni förmodligen inte vet är att jag försökte vlogga när jag var i Göteborg. Tror jag skrev om den resan på bloggen. Eller jag vet inte om jag hade börjat blogga då. Skitsamma. Nej men då så försökte jag vlogga. Men jag tyckte det var så pinsamt för att det är så många som kollar. Det är så många som kollar snett på en. Så då tänkte jag, nej men nu åker jag till Spanien. Ha lite roligt. Gör massa roliga grejer. Och fan, jag kommer aldrig träffa de här. Då är det lika bra, eller de människorna som nu stirrar på en liksom. Och du får glömma. Så då kan jag lika gärna amen, köra nu. Exempel som de där bak. Ja, nu ska vi göra på telefonen, så vi hörs senare. Nu på att fota ett samarbete mitt tillsammans med Stronger. Och kollar på att fota det här sättet. Visst, det är snyggt. Jag tycker det är sjukt snyggt. Och det är verkligen skönt. Och nej, jag har bara verkligen positiva grejer att säga om det här. Så jag tänkte, jag länkar det ner i beskrivningen. Och sen så kommer jag att publicera lite mer bilder på bloggen och min Instagram. Så får ni se mer av det då. Som fotograf. Så nu är brorsan in action. Han kanske är bättre. Vi
när man filmar får man ha med trappor och blommor hur man vill. Det är så mycket roligare att filma. Jag började. Nej, men du ska inte filma, du ska ta kort, Maja. Och nästa paus. Vill du ha mer fötter eller inte? Så jag vill. Sak 4 på tisdag, vill inte visst om mig, det är att jag har haft en magsjukdom. Så jag har gått i KBT-behandling för det ungefär ett år. Men nu är jag, ja, skulle kunna säga 85% frisk, fri från det. Vilket är så skönt, för jag tyckte verkligen att det var jättejobbigt förut. Nu har jag precis som ni har sett, jag har tränat, jag har sprungit 4 kilometer. Vi bor liksom högst upp på ett berg, så jag har sprungit liksom 2 kilometer ner och 2 kilometer upp. Och ner är inget problem, men det är upp som var så jävla jobbigt. Och sen så avslutade jag, som ni såg, med 10 minuters lite ben, lite mage. Jätteskönt. Anledningen till varför blev jag sådär avbrott, det var för att min kamera dog igår. Och då så kunde jag inte fortsätta. Så det vi gjorde igår var i alla fall att vi stack handlade och åt. Och sen så gick vi bara och la, så vi var jättetrötta. Så jag tänkte att jag sätter ihop gårdagens och dagens vlogg till en. Så fortsätter vi på den här 10 saker jag inte visste om er. Ja. Så då kör vi till hemma mig då. Och kanske den viktigaste. Det är väl att jag är ett Nutella-monster. Jag har alltid ätit Nutella så länge jag kommer ihåg eller vill minnas. Pappa är tysk, så han har väl fört vidare den här traditionen hem till vårt hem. Till vår familj. Ja. Jag kan helt enkelt inte klara mig utan Nutella, liksom. Men idag blev det inte Nutella, utan det blev chia pudding med ananas. Det är alltså recommend, som Therese Lindgren brukar säga. Det här är verkligen super duper gott. Mango och sen en juice. Får vi se hur juicen smakar. Den är väl nyttig i alla fall. Nu ska vi till stranden. Max, du kan visa vad jag har på mig. Jag har på mig en tröja från Weekday. En show från Iribel. Ett par skor från en marknad som jag köpte den förra gången jag var på marknad här. Och sen så glasögon från Rare Events. Spott. Inte världens finaste strand, men den här restaurangen har världens godaste sallader. Macao Beach. Nej, hit måste ni verkligen åka och käka caesarsallad. Det är verkligen min favorit, caesarsallad i Marbella. Vad snuskigt. Nej, det bubblade, såg ni? Fan. Ja, nu lämnar vi i alla fall stranden. Jag har faktiskt inte badat någon gång. Eller inte en enda gång. Vi tänkte dra och shoppa nu. Får se om man hittar något kanske. Jag har varit jättetaggad på att dra till Sara, så jag hoppas att de har bra grejer. Orutiga som vi är, så det är ju tydligen allt stängt på söndagar här. Allt stängt. Allt stängt. Allt stängt. Allt. Kör.
Ska gå till stranden där nere. Sen går vi lite där, kolla. Det fick bli en glass istället, eller hur Max? Mm. Nu är vi glada va? Glada miner. Vi stack ner till hamnen. Tänkte strosa runt i lite butiker här istället, för det verkar vara det enda som är. Sådär hörni, nu har jag suttit och redigerat den här vloggen. Och märkt att den blev ganska lång. Så jag tänkte att jag avslutar den här nu. Vi ska bara beställa hem lite indiskt ikväll. Och sen bara typ spela kort och bara ha det mysigt. Så tack för att ni kollade på den här vloggen. Så ses vi i nästa. Puss och kram!